Nästa. Gör en värdetabell tabell och rita grafen till y är lika med 2x minus 4. Ser vi x där och vi väljer igen 0, 1 och 2. Jag brukar göra det. Sen har vi y är lika med 2x minus 4. Så när x är 0 så har vi 2 multiplicerar med 0 minus 4. Det är negativ 4. Så min punkt är 0 och negativ 4. Nästa. 2 multiplicerar med 1, subtraherar med 4, så har jag negativ 2. 2 minus 4 är negativ 2, så har jag 1 och negativ 2. Sen om jag har 2 multiplicerar med 2, subtraherar med 4, så har vi 0. Och sen jag skulle titta på gorgrafen genom punkten negativ 1 där. Så om jag har negativ 1 där så har jag 12. 2 minus, 2 multiplicerar med negativ 1, subtraherar med 4, så har jag negativ 6. Mitt svar här redan nu är ja. Okej, i vilken punkt sker grafen i axeln? Här är ja redan, jag har redan sett att det är det. Men jag ska visa grafisk också sen. I vilken punkt sker grafen i axeln? Det betyder när y är 0. Så den ska vara den punkten, alltså 0 och negativ 4. Och vi ska titta på det. Okay? Här är grafen nu. Jag ska bara flytta lite så att det blir med negativ. Okej. Okay. Det ska vi titta på när 0 och negativ 4. Där är det. Okej, okay. Och sen vi har 1 och negativ 2. Den punkten. Sen vi har 2 och 0, den punkten. Och sen vi skulle ha negativ 1 och det skulle vara negativ 6, den punkten. Ska vi titta om de är i samma linje som vi har bestämt innan. Jag tar två punkter bara, de som jag har bestämt där. De tre punkterna där. Och jag gör inte med negativ 1 och negativ 6 så att jag ser om den ska bevisa att de ligger i samma linje. Och ja, svaret är ja. Och sen frågan är för C, i vilken punkt sker grafen i axeln? Det gör jag att det är 0 och negativ 4. Det är punkten där. Så det finns två sätt ni kan bevisa det frågan i B. Antingen ni lägger in värde på x och sen om ni hittar värde på y likadant, det svaret är ju hela tiden. Samma sak när man löser ekvationen.